Vilket tal saknas i tabellen? Så har vi 1,8 multiplicerat med 10 upphöjt till 3 betyder att 1,8 multiplicerat med 1000 med 10 upphöjt till 3. Så 1, 2, 3, så lägger vi nollor där. Då har vi 1800. Grundpotensform så har vi 6,7. Jag läser den hög. 6,7, så det finns 10 000 i den. Så har vi 6,7 multiplicerat 10 upphöjt till 4. Vill ni göra flytta kommatecken, det är också okej. 4 gånger där. Här är det 7,8 multiplicerat med 100 000, det är 5 stycken nollor. Då 7,8 flyttar vi 5 gånger. Okej. 1, 2, 3, 4, 5. Så 780 000. Om jag skulle skriva här så att ni ser det. 1, 2, 3, 4, 5. Så har jag 1, 2, 3, 4 nollor. 2 250 000. Så 2 miljoner vi pratar om. Så har vi 2,25 multiplicerat med 10 upphöjt till 1 miljon, menade jag. Vi pratar om miljoner. Så har vi 2,25 multiplicerat med 10 upphöjt till 6.